Tjena och morsning och korsning och jubel i busken och hipp hipp hurra. När jag satte igång med det här så visste jag väl inte vad jag gett mig in på. Inte alls faktiskt, men många springer omkring precis som jag med näven knuten i fickan och det håller liksom inte. Vi måste vara många, många röster som börjar att höras och lägga ihop två och två och se om vi inte kan få ett normalt tal av det. Vi kan inte sitta i soffhörnen och svära och banna och titta på tv och så slår vi av och går och lägger oss och efter att ha tagit ett järn. Vi måste försöka att alla tillsammans nu väcka, inte oss som redan är vakna utan de som ännu sussar och slumrar. Jag är givetvis inspirerad av massvis av de duktiga människor som nu finns på så många kanaler. Jag ska inte räkna upp allihop, men jag kan säga en särskild hälsning till Christer på Filipinos, som jag hade nöjet att sitta med i ett videosamtal idag i, jag tror det var säkert en timme. Det är väldigt, väldigt intressant. Och jag menar, vi är så vanliga allihopa egentligen. Men vi har fått nog. Vi kan inte bara sitta och lyssna på alla de som bestämmer vad vi ska tycka och tänka. Jag är tillräckligt gammal för att kunna tycka och tänka själv. Och till skillnad från de flesta av de här politikerna som varken har bildning eller smak, eller framförallt utbildning och ingen erfarenhet av ett riktigt yrkesliv, så har jag det. Och många av de andra som hörs. Men jublet i busken idag, det är ju 1300 prenumeranter. Wee! Det är ju helt sagolikt fantastiskt. Jag fattar inte. Jag har sett andra på många, många andra ställen som har varit liksom jublande glada då när man har kommit och passerat den där magiska tusengränsen. Och så vill man gå vidare. Jag har liksom bryckt baxlarna åt det. Jag tänkte att det är väl inte så värdigt att få dit. Men nu när jag själv har kommit dit, jäklar vad bra det känns. Verkligen. Fantastiskt. Efter det här jubelglaset då, jag kostar faktiskt på mig en liten konjak-skål. Så ska jag tejpa in, eller ja, vad säger man nu för tiden? Banda gör man inte, för det är ju borta material, och tejpa och filma gör man ju inte heller. Allting är digitalt och ja, man spelar in helt enkelt. Så ska jag spela in två stycken avsnitt som är lite mer seriösa kanske än det här jubel- och applådavsnittet. Men jag vill tacka er alla. Det är helt fantastiskt att jag har tagit er tid, ni har tittat, ni har tryckt gilla och prenumerera. Jag hoppas det blir fler. Jag är väl normalt sett inte kanske världens mesta tillskyndare av det där med att jag är så ödmjuk och så vidare, för det kanske jag är så där lite lagom, men jag ska definitivt inte spänna någon båge som jag inte vet var den tar vägen. Jag hoppas att det blir lite fler prenumeranter, och det är inte utav eget intresse, utan att med den kommunikation som vi kan ha på det här sättet så sprider vi tankar och idéer, och vi ser att vi är inte ensamma. För det hör jag faktiskt från många, att man, ja, det är väl bara jag som tycker så här. Nej, det är inte så. Det finns en tyckar elit i vårt land och i många andra delar av världen. En tyckar elit som bestämmer vad du ska ha för åsikter. Det håller inte. Hela världshistorien är full av människor som har ställt sig upp. Ofta har de varit små och oansenliga som människor egentligen, men de har lyckats hålla miljoners, miljoners, miljoners människor i sitt grepp på något märkligt sätt. Hjärntvättat dem, påtvingat dem sina åsikter och fått dem att marschera som en lydig grupp får
i den riktningen som de vill. Nej, det får vara slut på det. Andra människor får givetvis ha andra åsikter. Men jag och vi förbehåller oss rätten att ha våra åsikter. En ärlig debatt? Absolut. Var som helst, när som helst. Men inte det här ständiga mobbandet och ständiga plakatmåleriet och travandet av förelämpningar och invektiv mot de som ni inte sympatiserar med. Vi är många på den här kanten som är gemensamma sympatisörer. Det ska vi inte skämmas för att visa. Jag har en bakgrund i lag- och rättsvärlden. Det är visserligen några år sedan nu, men ränderna går aldrig ur. Lite kan jag tillföra och lite kan jag kanske elda på debatten. Och ni vet nog vid det här laget vad som är mitt absoluta mantra. Vi ska inte ha en politisk polis. Absolut inte. Ett land med en politisk polis heter snart DDR eller någon annan förtryckardiktatur. Polisen är allas polis. Polisen är neutral. Polisen följer enbart lagar och förordningar. Polisen är till tjänst för dig oavsett vilken åsiktsgrupp eller inriktning du har. Polisen ingriper också lika mot vilken grupp det än må vara må. Inte som nu där man kastar sig över med ökat våldskapital mot vanliga svennar som uttrycker ogillande på stadens gator. Samtidigt som man några timmar senare nästan dansar med i våldsverkares framfart på samma gator. Det är inte hela landets och folkets polis i så fall. Det är en politisk polis och den ska vi bekämpa med all kraft. Nu ska jag spela in de andra avsnitten. Jag tackar än en gång för fantastiska 1300 prenumeranter. Jag undrar, bara så där lite smyg, säg ingenting högt. Jag undrar om det går att få ihop 2000 prenumeranter. Vad tror du? Tänk att få 2000 prenumeranter. Men då får jag ju ta en konjak till, så att jag vet inte. Vill ni att jag inte ska ha en konjak till så får ni väl avstå på det. I vilket fall, tack ska ni ha en gång och nu kör vi. Hej då!